Det här huset har under vintern utsatts för 3 sprängdåd. Sprängningen var den 8:e i Helsingborg hittills i år och polisen misstänker att det rör sig om en uppgörelse mellan kriminella personer. Men nattens mord i Bergsjön har 5 personer mist livet i år i 11 skottlossningar bara i Göteborg. Ta sen trippelmordet i Uddevalla, de 2 morden i Borås och skottduellen mitt på ett torg i Trollhättan häromdagen. I fredags kväll brann det också bilar i Tensta och där kastades det också sten och var upploppsstämning. Ett normalt år brinner ett par hundra bilar och bara sedan nyår är det cirka 80 stycken som förvandlats till vrak. De 2 männen dödade 2 och skadade 8 människor när de gick in på restaurangen Vår Krog på Hisingen och sköt urskillningslöst med automatvapen. Ja, det var under juli som bilar började sättas i brand igen i bostadsområdet Råslet i Jönköping. Samtidigt slogs även rutor sönder, bland annat här på second hand-butiken vid Råslet centrum. 3 människor har fått sätta livet till och minst 9 har skadats i vad som beskrivs som uppgörelser mellan kriminella grupper. Polisen vittnar om ett ansträngt läge med skott, bomber, granater och brinnande bilar. Runt midnatt brann en förskola och en personbil och boende hörde smällar i området. Så här har vintern, våren och början av sommaren varit i Malmö. 10 handgranatsexplosioner sedan midsommar, skjutningar varje vecka samtidigt som polisstyrkan är halverad. Det var vid 12:30 i natt som handgranaten kastades mot flerfamiljhuset. Jag har bott här hela mitt liv och så här har det aldrig varit. Det är jättejobbigt.